har vi hit 9 vattnet och vi kallar hit 10 till start. På bana 1 då, Albin Edvardsson från Helsingborg. På bana 2, Isak Alin Täby. Bana 3, Petter Norén Vossfeldt Härnösand. Bana 4, Emil Hassling Landskrona. På bana 5, Carl Frylmark Väsby. På bana 6, Edvin Trollakovic från Västervik. Bana 7, Fredrik Annergren Turberg. Och bana 8, Elias Hyvönen från Elfsborg. Tar vi en liten titt nu på hur vi ligger när det gäller finalsimningar. Bland de yngsta killarna så krävs för tillfället en 15-24 för att simma sig till en finalplats. I mellanklassen är en 12-93 och för de äldsta så har vi inte simmat så många än, men där har vi en 10-36 av de herrar som har varit i vattnet som åttonde tid. Får vi se vad vi kan straffa det med här. Vi närmar oss 100 meter. Gustav Persson från Helsingborg ledde vid 50 meter, 31-56. Utmanas nu på slutet av Pontus Jonsson från Södertörn. Är det Södertörn eller Helsingborg som vinner? Det är Södertörnsimmaren Pontus Jonsson, 1-06-66. Andra platsen, den gick till Gustav Persson, 1.07.52. Och sen har vi på tredje platsen Simon Linneri från Linköping, hemmaklubben, 1.08.40. Då har vi kommit fram till det sista hitet, 100 meter.